Hej! Idag har jag tagit mig hit till Göteborg för att springa Gotaleden Ultra 75 km. I den här filmen tänkte jag prata lite om mina förberedelser, en raceanalys och sen lite om min återhämtning efteråt. Men är du mest intresserad av att se min film från loppet så finns det en länk här uppe. Och det kommer en ny länk i slutet om du vill se den här filmen. Jag heter Martin, jag är ultralöpare. För att se mer om hur jag lägger upp loppet så häng med! Så, då har jag äntligen kommit på plats på Hotell Lorensberg. Där jag ska bo i natt. Imorgon bitti så går starten klockan 7 så jag kommer nog behöva lämna hotellet redan strax efter 6 för att vara på plats i tid, lämna in min dropbag och fixa. Så, nu har jag installerat mig lite på hotellet och lastat fram grejerna till imorgon. Jag har redan packat min väska färdig. Jag har lite mat. Jag har 2 flaskor. Den ena har pulver till sportdryck som jag blandar imorgon bitti innan jag ger mig iväg. Jag har godis och lite ost och lite av varje att äta. Jag har lite nödgrejer. Jag har min raceplan. Jag har en mugg. Det var mandatory equipment att ha en mugg med på loppet. Jag har packat det stora facket där har jag lite ombyte. Det är egentligen bara kalsonger och sockar ifall jag behöver byta. Jag kommer springa ett par merino-ullkalsonger som jag köpt ganska nyligen. Jag har hunnit springa några gånger i den så jag vet att det funkar hyfsat. Men jag har inte sprungit så långt i dem så jag vågar inte committa till att springa 75 km i de kalsongerna direkt. Så jag har med mig lite extra och kan tänka mig byta kalsonger om det skulle bli så att det uppstår skav. Det är ju nothing new on race day. Jag har som sagt tränat lite i dem, men inte helt säker på att jag klarar mig hela vägen. Annars på 75 km. Visst, jag har ofta med mig kalsonger och sockar ifall man behöver byta, man vet ju aldrig. Men för mig ska det inte behövas på den distansen egentligen. Jag har även kläderna jag ska ha till starten. Jag har lite smörjor och tejp. Jag ska smörja in fötterna med sportslick. Jag kommer använda vaselin. Jag har med mig Move. Jag vet inte om jag kommer använda det denna gången utan det blir nog mest sportslick och vaselin. Jag kommer tejpa mig lite. Jag har min dropbag. Den består inte av mycket. Man fick ha 30 liter dropbag. Jag tog en liten drybag. Det jag har där är egentligen bara lite kläder. Jag tror inte jag kommer behöva byta kläder vid dropbagen. Den är efter 41 kilometer. Så det ska inte behövas, men det är om jag behöver ta på mig något lite tjockare kanske. Annars är det mest bara mat och lite sportdryck. Så jag har en flaska med färdig sportdryckspulver så jag bara kan fylla på den med vatten och blanda ut för att komma iväg snabbt. Så tanken är bara att ta maten och sportdrycksflaskan och sen sticka iväg igen. För att göra så snabbt stopp som möjligt så det ska inte vara några konstigheter. Men blir det problem så har jag lite annat. Det är det jag har, det är en minimal dropbag. När det kommer till skor, jag kommer springa i Ultra Lone Peak 9. Jag valde dem över 9 plussen för att de har en lite mjukare sulan. Så jag tänker att det kommer vara skönt när det är så här långt att springa med lite mjukare sula. De kommer funka hela vägen. Jag har inga nya skor i dropbagen. 75 km så behöver jag inte byta skor. Och framförallt inte efter 41 km. Det är liksom efter en maraton. Det ska jag klara i de skorna. Det ska inte vara några problem. Här i den här suspekta påsen har jag även lite sportdryck och lite iste för att dricka ikväll. Jag tänker jag ska lasta på lite extra kolhydrater ikväll och fylla på depåerna. Så jag kommer att dricka lite sportdryck nu under eftermiddagen kvällen här också för att fylla på lite extra. Så då har jag gått ner till starten. Det tog ungefär 10 minuter. Så det är ju rätt lagom. Så det blir nog bra det här. Nu ska jag ta och gå och se om jag kan hitta mig någon mat. För att sen ta en kort promenad tillbaka till hotellet och lägga mig och vila och komma i säng tidigt. Och jag är rätt värdelös på det här med att äta ensam. Men det är macka på 7-Eleven. Så, nu börjar det närma sig kväll. Och jag ska väl snart ta och gå och lägga mig och försöka sova några timmar innan loppet imorgon. Jag hoppas på att sova ganska många timmar för jag går och lägger mig ganska tidigt idag. Men jag brukar alltid sova ganska dåligt så här innan lopp. Det är så mycket grejer att tänka på. Det är lite skönt faktiskt att sova på hotell så här. Så jag är hemifrån. Jag kan inte ha med mig mer grejer än det jag har med mig. Det jag har med mig det jag har. Och jag har tänkt igenom packningen flera gånger så jag vet att jag har allt. Det är inte det handlar om. Men hade jag sovit hemma så hade jag tänkt på, ska jag ha med mig det här också? Ska jag kanske ta ett extra batteri? Ska jag kanske göra det där? Ska jag kanske göra det där? Men nu ska jag så krypa ner i säng. Så ses vi imorgon vid starten. Hej då! Så, då har jag checkat ut från hotellet. En halvtimme kvar till start. Och jag ska promenera ner till Valhalla IP här borta. Det är en 10 minuter promenad så att jag har tiden på min sida men jag är lite stressad ändå. Man vet ju aldrig man ska lämna in grejer och sådär. Men jag är redo. Aldrig varit mer redo. Och inte långt kvar till start så
Häng med så tar vi loppet med och så tar vi lite mer snack efteråt om hur det gick. Kör! Där gick starten och loppet var igång. Vi började med att springa mot Liseberg och sen vidare upp mot Örgryte och på asfaltsvägarna där. Men efter ungefär 2 kilometer så svängde vi av på lite mer grusvägar på vår väg mot Skatås. Och första vätskestationen därefter redan 4,5 kilometer. Det var ganska tätt mellan vätskestationerna, sällan mer än 5 kilometer. Anledningen till det är att det går en stafett här också. Så man kan välja att springa olika delsträckor. Så man kan välja att som grupp dela upp delsträckorna mellan sig. Så därför är det väldigt tätt mellan vätskestationerna, för de har växlingsstationer också. Min plan var att fylla på vätskeblåsorna ungefär varannan mil. Men det var så pass varmt på dagen så jag fick fylla på dem lite oftare. Men i och med att det var så tätt mellan vätskestationerna så var det aldrig något problem. Jag fick aldrig slut på vätska. Alla stationer erbjöd vatten och sportdryck, men vissa stationer hade det ju mer livat än andra. Som här när vi kom till Jonsered. Och här fick jag också känna på fördelarna av mitt kändisskap. Jajamän. Är du från Lerum, va? Nej. Kroppen kändes bra och loppet flöt på, men det är inte det du vill se. Så låt oss hoppa fram till ungefär 4 mil. Nu närmar jag mig Floda och min dropbag. Där ska jag försöka göra ett så snabbt stopp som möjligt, men jag ska kasta ut lite kläder ur västen så att den blir lite lättare. Jag ska slänga ut lite mat som jag inte kommer att äta. Jag ska på med lite annan typ av mat som jag tror är lättare att äta på slutet här. 1 kilometer gående är bättre än 5 minuter sittandes. Så enkelt är det. Tack! Perfekt. Tack. Jag fick min dropbag och jag lyckades göra ett riktigt snabbt stopp. Känns skönt att lätta på vikten lite i ryggsäcken, ta bort lite kläder. Byta ut lite mat mot lite lättsmältare mat, lite mer godis. Lite mindre nyttig mat. Nyttig mat är det ju inte, men ja, ni förstår. Jag hade sprungit över en maraton och kroppen började göra ont. Damn right. Och strax innan 5-milssträcket så började även magen göra sig påmind. Jag var tvungen att prova att gå på toa. Tyvärr blev toabesöket inte så lyckat, så det är precis som vanligt. Det kommer ingenting. Men jag behöver få igång magen bättre när jag springer. Det ska komma lite toppar här, så det kommer en rejäl backe upp. Men det är sista riktiga toppen. Uppåt. Och varmt. Ja, lite illamående är jag. Hoppas att det släpper så jag kan springa på och sen gå ner för igen. Men det är bara att uthärda det. Det här ska också gå över, så är det. Det kommer släppa. Bara en fråga om när. Försöker få i mig lite energi ändå genom sportdryck. Men framförallt vatten. Det är inte sommarvärme, men det är ändå att man inte är så van vid att röra sig i värme, så ta det på krafterna. De här backarna ledde upp till loppets högsta punkt. Där kom jag in i skogen och fick lite skugga igen. Och sen var det värsta över. Trodde jag. Det bär även av bra nerför nu. Så vi har passerat loppets högsta punkt. Så det är inte så mycket mer. Så där jobbiga backar i alla fall. Sen ska jag inte säga att det kommer att vara platt, för det var det nog inte någonstans på höjdkurvan. Men ändå, jag tror att det värsta är över. Det betyder inte att jag kan glida in i mål, men jag kan i alla fall. Nej du Martin, du kan verkligen inte glida in i mål. Du har ju ingen aning om vad som väntar dig. Men i det här skedet av loppet så får jag väldigt gott självförtroende. 66,6 kilometer. Rock on! Och jag börjar planera lite för hur målgången kommer att se ut. Jag har ungefär 1 mil kvar. Jag tror jag klarar 11 timmar. Så räcker det att jag håller 12 minuter per kilometer. Jag kan gå fortare än så. Men för att hinna 10 timmar måste jag hålla 6 minuter per kilometer. Om jag försöker det så kommer jag bara skada mig. Så jag siktar på någonstans däremellan. Det beror ju också lite på vad det kommer för terräng. Jag har ingen aning om hur mycket backar det är. Nej, jag hade verkligen ingen aning om vad som väntade. Jag började bli ordentligt trött, men det var ganska lättsprunget. Och när jag kom till Alingsås djursjukhus så trodde jag att det var klart. Alingsås djursjukhus, det är ju ändå ett tydligt tecken på att man är i Alingsås. Men med ungefär 5-6 kilometer kvar så kom loppets kanske mest tekniska del. Jobbigt att springa i skogen. Jag kommer på mig själv och övertala mig om att det inte går, men det går visst.
Så det är ju bara att göra det. Men Nej, det var inte bara att göra det. Det var rötter och stenar överallt och det gick upp och ner hela tiden. Så det var ett par kilometer med tempo långsammare än 12 minuter per kilometer. Men till slut kom jag ut i skogen och kunde ta mig de sista kilometerna i mål. Mycket bra, mycket bra, mycket bra! Ja, nu har det gått någon dag sedan loppet och benen gör ont. Det är framsidan låren som har varit värst. Det var alla de här nedförsbackarna framförallt som gör att låren tog stryk. Och jag känner det, men det är ingen farlig smärta. Jag tror att du som är van löpare vet vad jag pratar om när jag säger att det är inte en huggande smärta utan mer en målande i musklerna. Och jag känner att den beror på att jag rör mig och sådär. Det är träningsvärk jag har, jag känner igen den väldigt väl. Men jag känner ju efter så att ingenting är skadat och jag försöker röra på mig så mycket som möjligt. Jag försöker ta lite promenader och känna efter. Nu var ju det här 75 kilometer och det är långt ifrån det längsta jag har sprungit. Men jag kommer ändå nu när jag börjar träna igen trappa upp långsamt till min vanliga nivå. Så att inte jag får några skador under tiden jag nu trappar upp träningen igen. Så jag kommer inte börja direkt på den nivån jag var innan. Men jag tänker ändå att kroppen känns så pass bra att jag tror att jag kan ge mig ut och springa lite. Och jag är riktigt sugen på att springa igen så jag tror att jag drar iväg. Så nu har jag precis kommit tillbaka från min andra runda efter loppet och den här smärtan i låren jag hade, den har försvunnit till största delen men jag känner mig fortfarande stel i benen och det går inte så fort när jag springer. Men jag kommer igång och springa, inga huggande smärtor, ingenting sånt så att det känns bra och jag har gott hopp om att komma tillbaka och att nästa vecka ska bli mer som en vanlig löpvecka igen och att kroppen ska vara tillbaka. Jag körde en session med foamrolling igår och det gjorde att benen känns mycket bättre idag. Och jag fick ihop en runda på ungefär 1 mil idag och det kändes inga större problem att springa. Så med det känner jag att jag är på väg tillbaka och kan lägga det här loppet i handlingarna och fokusera på nästa lopp som blir Bocksten Trail Run 44 km i juni. Men innan dess så ska vi på semester till London. Och jag funderar på om jag ska ta och springa något riktigt brittiskt. Men för att få reda på mer om det så se till att prenumerera. Gilla den här videon om du tycker om det du ser. Och skriv gärna en kommentar om vad du tycker om det här formatet där jag delar upp racet i en racevideo som är lite mer kompakt och egentligen bara dokumenterar racet. Och en video där jag mer analyserar runt omkring och går igenom min process och kanske är lite mer nördig än vad jag är i själva racevideon. Tycker du det är jättebra så skriv gärna det. Tycker du att jag mjölkar loppet alldeles för mycket så skriv det med. Så ska jag gå och duscha och så ses vi nästa. Hej!